För att med mobiltelefon och tålamod skildrat psykiskt lidande på deltagarnas egna villkor och därmed visat att det enkla kan vara det geniala. Bo Sjöqvist, SVT, för Mitt psyke och jag. Din arbetsmetod har ju varit att låta de medverkande, ganska unga människor med psykiska problem av olika slag, berätta själva med hjälp av sin mobiltelefon. Hur fick du tag på dem? Vi var ju en redaktion såklart, så att vi var ett stenhårt arbete. Men hur? Det var att ringa runt till olika föreningar, gå in i chatttrådar, berätta vad vi skulle göra. Och sen så efter ett tag så spred det sig och då börjar folk höra av sig till oss. Men det är som alltid de där lite känsliga ämnen, så det tar 2-3 månader innan det börjar liksom släppa. Sen så höll vi på nästan ända in i hela vägen faktiskt och leta, eftersom också folk hoppade av och var tvungna att liksom lämna projektet. Och så att det var ett pågående arbete. Jag tänkte det här är ju otroligt utlämnande program. Folk öppnar sina liv, det är ett enormt gripande, starka scener. Det borde varit en del avhopp, jag förstår att det har varit det. Men hur ser du på ert ansvar där? Det är ju som sagt unga människor. Ja, men vi har ett jättestort ansvar. Framförallt så jobbar vi tillsammans med dem, så hade vi en metod som vi arbetade där på. Det är roligt med det här priset för att det var väldigt lång utveckling på det här. Och vi var många som varit inne och stött och blött och fixat och sådär. Så vi hade liksom ett stort kontaktnät runt alla som var med, bestående av liksom läkare och familjer och så här. Så det fanns alltid folk som kunde liksom blåsa en vissla och vi diskuterade hela tiden så. Mm. Och hade vissa krav på när det publicerades, hur skulle det vara för att man skulle vara med och så. Mm. Okay. Och bara helt kort, det här finns ju ingen intervjuare inblandad. Det är ju helt filterlöst. Vad når ni med det? Ja, men jag fick ett uppdrag först att bara titta på psykiatrin om vad som man skulle kunna göra, för det skrevs mycket och det var liksom diskuterades att det var väldigt många fler som liksom sjukskrev sig och så. Och då tittade vi och så var det, när man tittade noga då när vi gjorde det, så nu är det lite annorlunda, men då var det verkligen att det fanns, det som saknades var deras folks egna berättelser. Det var mycket så här von oben fortfarande, att man skrev om hur det kunde vara, det var någon professor som berättade så funkade och så. Så att det är liksom, men det som saknades var, ja, men det kan vara du och jag. Det var det som saknades. Tack. Ja.